Sölvesborgs kommun har under de senaste veckorna drabbats utav flera rån. Och nu väljer samstyret i Sölvesborgs kommun att agera. De vill sätta hårt mot hårt. Med mig på länk har jag sverigedemokraten Louise Eriksson som också är kommunstyrelsens ordförande. Välkommen på länk. Tack. Nu tar ni krafttag i Sölvesborg och vad innebär detta? Ja, under förra styret i Sölvesborg, det var ju inte så länge sedan som vi hade faktiskt ett socialdemokratiskt styre här. Då såg vi tyvärr en utveckling med ungdomsslagsmål, det var ungdomsgäng, skadegörelse och i vissa fall var det faktiskt ganska allvarligt. Och det här är ju någonting som har fortgått. Även om det inte är på den nivån som kanske är i många andra kommuner så är det här nästan ett nytt fenomen i Sölvesborg. Det betyder ju att kommuninvånarna och även vi politiker reagerar väldigt kraftigt när det väl händer. Precis, och ni väljer nu att investera i trygghet för kommuninvånarna. Vad innebär det mer konkret? Vad investerar ni i här? Vi identifierade ju väldigt tidigt i samstyret, redan den presskonferens där vi aviserade att vi skulle ta över makten, att just tryggheten var ett prioriterat område. Så vi valde ju snabbt att tillsätta ordningsvakter med LOV-3-område, patrullerande väktare, mer belysning på otrygga platser. Vi satte upp kameraövervakning på någon plats. Och så här. Och det som vi har sagt nu det är ju att vi ska investera 1,5 miljoner kronor, vilket är ganska mycket pengar i en sån här liten kommun, på 45 kameror 2021. Just okay. För att vi vill göra en satsning på kameraövervakning. Och utöver det så satsar vi ju nu också på att bygga en helt ny säkerhetsfunktion i kommunen. Där har vi ju tittat ganska mycket på kommuner som har lyckats i det här arbetet. Staffanstorp inte minst som har jobbat med det här i många år. Och där har man ju, när övriga landet kanske går i fel riktning så har man lyckats vända siffrorna och gå åt rätt håll. Och vi vill ju ta efter exempel där man faktiskt har lyckats och inte göra som Socialdemokraterna och fortsätta med gamla metoder och tro att man ska få något annat resultat. För det kommer aldrig att hända. Precis som du säger där. Socialdemokraterna vill ju ofta ge saft och bullar och de ger ju också pizza till kriminella i Malmö. Men nu har ni sagt är det slut på trams. Ni vill sätta hårt mot hårt. Och detta är ju som sagt för att säkra tryggheten för era invånare. Och jag tycker att det är bra att ni väljer att visa vägen. Men vad är det för skillnad här mellan Socialdemokraterna som vill ge saft och bullar och ni? Vad investerar ni i här? Men jag tror att det handlar om deras enkelspårighet och enformighet i politiken. Att man tror att man ska informera bort buset och bara trycka på förebyggande insatser. Och man ska aldrig förringa förebyggande insatser. Det är någonting som vi i samstyret också satsar på. Vi har i socialtjänsten till exempel, vi inleder nu ett nytt samarbete med den lokala fotbollsklubben Mjällby som spelar i Allsvenskan. Ett projekt som handlar om utanför rektangen där de också ska göra samhällsnytta tillsammans med kommunen och just när det gäller det förebyggande då, mot ungdomar inte minst. Men vi har ju identifierat att vi måste ju omringa det här problemet med fler riktiga insatser där vi sätter hårt mot hårt. Vi måste komplettera polisen mer än vad som har gjorts. Och det handlar ju dels också om att samordna bättre med polisen men också maximalt göra vad vi kan som kommun, vad lagen tillåter oss att göra, för det är till viss del begränsat, men utifrån vad vi kan göra så ska vi göra allt och det är ju det som vi gör nu. Precis, och ni visar vägen och ni sätter hårt mot hårt kring då kriminella i Sölvesborg. Och tack så jättemycket Louise Eriksson för att du var med oss här idag och tack så mycket för att ni tittade på Riks.